Det har gått, vad är det, 2-3 månader nu, va? 14 april, ja. Juni. Två och en halv. Det har gått 2,5 månader sedan vi lyfte halsen. Hur känns det? Jo, det är halsen helt jätte. Jag får mycket beröm och ser att det är... ett helt annat ansikte, så... Det kanske är solbrännan också. Ja, men vet. Jag var på Gotland precis. Ja, det ser fin ut tycker jag. Så det ser väl bra ut. Mm. Sen är det lite läkningsproblem där i örat. Och det kan vara något styng som sitter under och krånglar. Kan ha med din medicinering här också. Men vi avvaktar så följer vi upp det en gång till. Yes. Och ser så att det verkligen läker. Mm. Men som sagt, i öronen är det problem, inte halsen. Ja, den ser verkligen fin ut. Om jag är jättenöjd. Vad kul. Men då sätter vi upp en tid igen om några veckor. Bara se så att det verkligen läker här. Japp. Yep.